Välkommen till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette och Glamping Explorer. Välkommen! 2 dagar senare efter Boråsträffen typ. Vi har varit hemma och landat en natt. Men nu är vi på väg iväg igen. Eller iväg. Vi är på väg ut igen, så vi säger bara häng på, så kör vi nu då. Nu kör vi. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Bara varit hemma en natt. Och sen ska vi iväg igen. Ja, nu ska vi ut och campa igen. Det ska vi. Men jag trodde ju att vi var färdiga. Vi var färdighandlade. Men tydligen var vi inte det. Idag ska vi göra en jättekul grej som vi inte har gjort, om du är supersmaskigt sugen på. Supersmaskigt sugen. Vi ska testa en ny liten förrätt. En liten tartargrej. Men ni ska få se precis allting. Tartar på fuetkorv. Du skulle ju inte avslöja det. Ja, och sen så skulle vi egentligen campa på Kronleden ställplats egentligen med kompisar. Men det ösregnar, så idag blir det faktiskt en annan camping. Ja, så, och det spelar egentligen ingen roll. Men våra kompisar, de har en plåtis på 5,5 meter. vi kan icke hänga Och en stor hund. Nej, men nu packar vi ihop oss ner till plåtisen och så ska vi handla lite. Så drar vi till... Säger vi inte då? Du skulle inte säga det, sa Nej, du. vi drar och ni hänger med. Det är så himla grönt och fint nu. Vad vackert. Var tvungen att åka och handla som Jeanette sa. Det var någonting som fattades. Jag som trodde att vi hade allting under kontroll. Nej, och sen fick vi svänga förbi förrådet och hämta stövlar, för det ska ju regna så in i bomben. Men det behövs. Det är torrt i markerna, så det är väl bara bra att det kommer. Nej, det ska bli jätteroligt att träffa kompisar igen. Hänga med dem. De har också många järn i elden, så de fick en ledig dag här mitt i veckan, en tisdag som det är idag. För det är det väl, eller är det onsdag? Vad är det för dag idag egentligen? Det är ju onsdag. Eller vad sjutton, nu blir jag ju jädrigt snurrig. Nej, det är tisdag. Nej, nu lurade du mig där. Nu satt du och sa någonting annat. Jag hörde dig. Nej, men bara sitta och snacka och ha det gött. Och vi ska ju testa den här lilla tartaren med fouet som Jeanette avslöjade. Vi köper ju mycket fouetkorvar i Spanien och jag gillar dem. Men just att göra en tartar. Nu kommer hon här. Tartar av en fouetkorv. Gick det bra, hjärtat? Ja. Så då rullar vi i 10 minuter, så är vi framme ungefär. Nej, men jag berättar just om den här fouet-tartaren som ska bli jävligt spännande. Det var lite spännande att komma till förrådet också. Varför det då? Det är alltid roligt att kolla i förrådet. Ja, du fick se där. Titta vad jag har här. Jag hittade en grön tröja som jag tog med mig. Ja, nej, nu sticker vi. Ja, nu sticker vi. Nu är vi på Seglora camping. Robban har duschat. Vi har gjort ett litet camp här. Jag sitter i chillstolen och käkar oliver. Jag tycker du pekar lite mycket också. Gör det. Nu när du sitter på förarstolen som du sitter där. Jag håller ju kameran och filmar dig. Ja. Dags att slänga på sig lite gossekläder. Kommer skurar hela tiden.
Lite slingor har vi slängt upp. Och oj, nu filmar jag med mobilen här så det blir lite skakigt kanske. Men det är en mysig camping här. Och det här är ställplatserna vi står på nu. Här på innergården här. 250 kronor. Med el. Jättemysigt. Så nu väntar vi på Kristin och Rickard som kommer när som helst. Det är lite mysigt att sitta så här när det regnar ute. Balkongdörren som Jeanette har börjat kalla våra skjutdörr. Och det är ju så här roligt. När någon säger något ord tillräckligt mycket så ja, då fastnar det. Så våran balkongdörr är öppen. Och så hör man på markisen hur det regnar. Jeanette ligger och sträcker på sig där bak. Ligger du och scrollar? Ja. Nej. Härligt att bara sitta och landa. Sitta och kolla. Ser att en schweizisk plåtis kommer här. Undrar var de ska stå här. Är ni också sådana? Kom inte för nära, kom inte för nära. Nej, jag skojar bara. Nej, ska det regna hela natten eller kvällen, Jeanette? Mm. Ja, det är därför vi är här, säger Jeanette. Ja, det som är bra här på Seglora camping, det är ju att de har det här uppehållsrummet som är kanon, även köket. Det är inte det nyaste och det är kanske inte det modernaste. Men allting funkar. Jag testade sommarduschen här förut och den alldeles perfekt. Man har ju sänkt lite standard. Jag tycker inte det är så jävla viktigt att det måste vara det flashigaste, det häftigaste. Bara det funkar så är jag nöjd. Vill du ha någonting? Du ligger där och... Det är nu Jeanette säger så här. Har vi något snask, Robert? Har vi något godis? Ja men Jeanette, jag fick ju inte köpa när vi var i affären. För du tycker inte jag behöver snask. Men du har ju kassan där bredvid dig. Tutti Frutti Remix Salty. Var den bra eller? Det var inte så mycket mer. Jo, där. Den här gillar ju du också. Polly och Holmgrens bilar. Man kan nästan tro att det är betalt samarbete, men det är det verkligen inte. Men vill du ha lite eller? Ja. Vad vill du ha? Salt eller Ahlgrens? Polly och Ahlgrens, ja. Då får jag servera min underbara fru, så syns vi lite senare igen. Nu är det några som rullar in här. Nu står de där borta. Ja, ska vi se om de vågar köra in. Ja, det är en som kommer ut här. Det är färdigt! Det är färdigt! Han skulle checka in Rickard, men det var fixat och färdigt. Kommer de inkörande här. Plåtis alla 5,5 meter som har varit i Marocko, Grekland, Spanien, Portugal, överallt. Välkomna. Hallå! Ska vi gå en liten promenad för Kristin och Rickard som driver Holsjunga camping. Har aldrig varit här.
Så ska jag få gå runt och kolla lite hur det ser ut och vad det finns här. Tjena! Har du vaknat? De har byggt ut platserna här. Det är ännu fler platser. Så är det kanotuthyrning här. Så man kan ner i Viskan och ha det trevligt och paddla. Och det var ju tur att det slutade regna precis. Men Kristin, du får ett glas vin om du doppar dig. Vet du vad? Jag behöver lite mer. God morgon. Här vaknar vi upp på Seglora camping. Jag skulle givetvis haft kameran redo. Jag har druckit kaffe. Som jag brukar göra på varje morgon. Och denna gången när jag skulle ta ut Melitta-påsen för att slänga. Så känner jag precis halvvägs in i skräppåsen. Det här kommer aldrig gå vägen. Den gick sönder. Så det var kaffesump över hela golvet in i plåtelsen. Och det är väl vid sådana tillfällen som kameran egentligen ska vara framme. Men nu var det inte det. Men så vi har städat lite. Tvättat lite matta och sånt på morgonen. Det gick bra, men man blir ju så... Ja. Det gick bra. Ja, men det har varit lugnt och skönt. Det har inte regnat i natt. I morse tidigt, jag vet inte vad klockan är nu, 9. Men vid 6:30, då var det strålande sol här. Nej, jag hade jättetrevligt igår. Jag satt och pratade länge om allt möjligt. Riktigt roligt. Oj! Nu är det massa ungdomar här. Det är massa ungdomar med epatraktorer och allt möjligt. De ska ut och paddla, tror jag. Låter så. Ja. Nej. Jag vet inte, vi har gjort en film för länge sedan. Härifrån, när vi bodde här en vintervecka med den stora husbilen. Då bodde vi på plats nummer 9 här i en hel vecka. Här är, jag vet inte om ni ser det, 8, 9. Där stod vi en hel vecka. Jag kommer inte ihåg vad den filmen heter, men vi kanske ska... Oj. Jag kommer inte ihåg vad den filmen hette, men vi kanske ska göra en liten länk i videobeskrivningen vilken film det var. För det var helt fantastiskt att bo här på vintern. Snön yrde och vi hade det så jädra mysigt och grillade, lagade mat ute och... Nej. Den här campingen är nu uppe året runt, så då kan man göra sådana grejer. Billig också. För jag tror de platserna, nu gissar jag lite, 250 med el. Där vi står, där det bara är ställplatser.
där de stänger av när hösten kommer, när det börjar bli lite blött i gräset. Det är 200 kronor med el där. Så det är ju väldigt prisvärd ställplats. Och stugorna här. Och de är också, vad har de? 7 stycken. När min pappa levde och hade husbil, då hade vi ett firande här. Och då kom pappa och hans fru. Och svärmor, han som inte har husbil, hyrde en sån stuga. Också väldigt prisvärt. Vi funderar på att dra familjen hit någon gång. Kan alla barnen hyra en egen stuga och så kan vi sova i plåtisen och så umgås man och så. Kanske. Vi får se. I augusti någon gång kanske. Vi har pratat om det. Ja, idag händer det flera grejer. Vi ska packa ihop oss om en stund och dra vidare. Ska vi se hur det går för Jeanette. God morgon. Är det en slagen hjälte eller är det en pigg hjälte? En halvslagen. Nej, men nu börjar det bli okej. Vi gick inte bara efter 12. Det var nog precis vid 12. Ja, för sen kan jag säga. Går man efter 12, då kommer pappa efter. Kristins visdomsord. Kör så du ryker, bara du lägger det innan klockan 12. Ja. Hallå, jag går. God morgon. God morgon. Har du berättat om våra lilla olika? Ja, jag har gjort det, men är det någon gång kameran ska vara framme så är det väl då, men det... Ja, vi fick i alla fall torkat golvet lite. Ja. Sådär ja, nu är vi Fritsla igen. Och så ska vi ju in och lära oss massa nya saker inne hos Majas delikatess. Jag ska filma lite mer så ni får se hur det ser ut där inne idag, tänkte jag. Och det blir väl kul. Så vi tar med er dit in alldeles strax. Vad kommer du servera nu i kaféet? Vilken suck det var. Nej, det är ingen suck. Alltså, jag har ju pratat med dig hela dagen. Det kommer finnas varma toast, våfflor med sylt och grädde. Det kanske blir en matvåffla, vad vet jag. Vi kanske inte har samma sortiment som är här idag, men liknande. Ja, Jeanette, var det din macka? Absolut. Lite kaffe till då. Kaffe? Kaffe. Nu börjar resan mot bistrot och äventyret. Och regnet i bara tidig faller morgon ner. och vi ska dit och kolla hur man öppnar på morgonen. Det är ju en viss procedur på alla ställen som vi måste lära oss. Och Vad har vi gett oss in på? Ja, vi får se hur detta går, men nu ska vi dit och öppna och lära oss det. Så att den här bistro-äventyret har bara börjat. det har inte ens börjat än, Jeanette. Men spännande, förväntansfulla och vi kommer ju lägga ut på Instagram. Vi kommer ha lite små happenings lite här och där. Så att häng med nu på Instagram och kolla vad som händer och sker. Och idag har vi snackat med ett företag som säljer världens godaste korv som vi ska ha. Hoppas vi i alla fall att det är vägen. Närproducerad i området här. Så den är grymt god. Ja. Så det blir lite exklusivt. Och jag tror att den kommer vara uppskattad. Ja. Men nu rullar vi så att vi kommer i tid. Ja, nu går jag runt här inne. Har vi praoat idag igen. Vad sjutton är det vi har gjort? Nu börjar jag bli riktigt nervös. Det är ju hur mycket grejer att ta hand om som helst. Ha? Det kom in ett bra gäng med folk in till kaféet, in till delikatessen. Och ja,
hur jag och Jeanette ska kunna rodda i allt detta. Vi får hoppas att det finns överseende med kunderna. Ja, undrar vem som ska stå vart. Om jag ska ta kaféet eller om det är Jeanette som ska ta kaféet eller vem det är. Ja, jag börjar bli riktigt sådär nervös med henne. Ja, det är som jag säger, det kan bara gå åt skogen, men det ska jag inte göra, men det är jävligt mycket att hålla reda på. Och helst när det kommer mycket folk samtidigt. Beställningar hit och dit, högt och lågt och allt möjligt. Nej. Och här står de och bara diskuterar och grejer och... Ja. God morgon. Nu har vi vaknat upp här på Kronogärdets ställplats. Vi blev här en natt. Åkte från Segelåra camping till våran ställplats. Träffade Marie och Fredrik här. Våra kompisar. Så här har vi satt ute och pratade länge igår kväll. Det var kallt. Jag skulle haft med mig solostoven egentligen, så vi hade kunnat få lite värme, men nej, det glömde jag ju givetvis. Ja. Idag ska vi åka förbi Husbilslandet, kolla lite. Sen ska vi åka ner till Göteborg, för min son ska flytta in till mitt inne i Göteborg, så den lägenheten vill jag se. Och ni vet ju hur det är som föräldrar. Pappa, jag vill måla om lite. Ja, jag ska kolla på hur det ser ut och om jag kan hjälpa honom på något sätt. Nej, ingen direkt sommarvärme. Ska vi lite möte här på morgonen. Det var länge sedan jag sov så länge. 8:45 väckte Jeanette mig. Ja, det blir lite meck här också. Lite fix och tricks. Och Fredrik har kopplat in en extra solcellsregulator och så ska vi testa den med min nya solcell. En Allpowers 200 watts solcell, portabel. Och det märks att det är lite nytt med den. För den jädrar vad den levererar. Den är lite tyngre, men du får ut mycket av den. Jag tyckte jag hör lite sådana här konstiga ord där inne från ibland också. Om ni förstår vad jag menar. Jeanette och Marie sitter och brainstormar här inne. Ja. Frågan är om... Får inte störa dem nu. Alla tre är fullt upptagna och jag går runt här och har det gött bara. Så mycket fåglar det är på den här platsen. Det är helt otroligt alltså. Ja, det är lite häftigt. Alltså fågelljud, inte fåglar som skiter överallt utan... När vi är i Frissla så måste vi såklart besöka Husbilslandet och kolla in lite. Och vi jobbar ju med dem med My Campfire så att vi måste säga hej och ställa upp en liten roll-ups här också idag tänkte vi. Det är lite kul att se var vi ska ställa den.
idag ska vi hämta min lilla tös här. De ska komma till Borås och fika med mig. Jättemysigt. Här har vi Borås centralstation. Det är vackert. Vi ställer oss här och vänta. Ja, nu sitter jag här utanför centralstationen i Borås. Men det är lite pittoreskt här i de här småstäderna. Det är liksom ja, men det är lite charmigt. Daniela hoppar på tåget från Göteborg och jag möter upp henne här och så tar vi oss till ett café. Umgås tillsammans och idag tänkte jag att vi skulle ta oss till Bruket i Viared. Ett jättemysigt café med massa fin inredning, god mat och de har ju också lite uppträdande och sånt. Jag tänkte faktiskt att kanske kan jag få lite tips till inredningen i Fritsla, pop-up caféet i Fritsla. Se hur de dukar, hur de gör på vad de har på borden och sådär. Så att jag ska kolla in det också. Det är 2 flugor i en smäll. Nu ska vi åka och handla här. Jag måste bara kolla till kylen och frysen. När vi är hemma här så står släpet så här. Jag får ta ut den portabla solcellen som vi har från Allpowers. Det är den nya Allpowers portabla solcell Solax SE200. Nu har den stått så här i vad är det? 5-6 dagar. Och frysen är på 16 minus och kylen är på 4 grader. Ja, jag ska gå in och kolla hur batterihubben mår. Frysen är 15 minus och kylen är 4 grader. Det är lite mycket grejer här nu för vi håller på att samla på oss inför våra lilla bistro. Nu ska vi se här. Ja, solcellen kör in 129 watt och 40 watt drar kylboxen. Ja, den pendlar väl upp och ner. Men det är 99%. Så 99%, så det behöver jag inte vara orolig för. Ja, men det är skönt att kunna ha det här. Den här stora 80 liters kyl- och frysboxen igång. Slippa att tumma den. Det är en liten lyxig, rolig grej. Jeanette smet upp för hon skulle börja med filmen. Veckans YouTube-film. Men det måste jag säga, den här portabla solcellen 200 watt, den levererar jävligt bra. Jag vet inte om ni som kan det kanske är någon ny teknik, för jag känner att den levererar bra även när det är molnigt. Det är inte fullt ljus nu. Fredrik, en kompis. Fredrik och Marie Vanlife med guldkant. Vi testade den här solcellen till han också. Kopplade på hans bil. Och den var uppe i över 180 watt. Det var 200. Det tycker jag är jättebra.
Kanske är inte bra, vad vet jag. Men du som vet mycket om solceller och sånt. Levererar en solcell någonsin fullt? Om det är en solcell som är 200, får man ut 200 av den? Eller kommer man alltid tappa lite? Kanske har med kablar att göra, vad vet jag. Nu beställde jag en extra förlängningskabel till solcellen ifrån Allpowers också. 1,5 meter. Men jag har ändå gjort en så att jag har en 6 metare till. Ja, vi får la se. Nu sitter vi i bilen och ska jaga jordgubbar till midsommarafton. Ja, det... Nej, inte bara jordgubbar. Vi ska handla lite annat. Lite så här lunch. Och så tänkte vi fira midsommar på Rydals bygdegård sen. På fredag. Ja, Det är övermorgon. för det är inte Seglora bygdegård, va? Vad sa jag då? Rydal. Ja, det är nog Seglora. Segel. Nu, då är vi överens. Där tänkte vi fira midsommar med lite dans runt stången kanske. Ja, med barnbarnen. Ja, Och kanske 7 sorters kakor. Vem vet? vem vet. Ja, men i den här veckan har vi ju nu hängt i Seglora camping också. Ja, Tycker vi är en perfekt plats om man inte vill åka långt ifrån oss om man behöver ett uppehållsrum. För det regnar ju så galet mycket den dagen när vi hängde med Rickard och Kristin. Så vi var ju inne och lagade lite käk inne i köket där inne i det här uppehållsrummet som de har där. ja, men det finns ju 2 kök. Ett sommarkök och ett vinterkök. Eller 2 byggnader. Ja. Jag vet inte om vi sa det i filmen att en del är vinterbonad och en del är sommarbonad. Jag tror det. Ja, jag tror också det. Men vi tycker det är lite mysig camping ändå. Bara åka till lugn och ro och lugnt och fint är det. Ja, Och billigt, och billigt tycker vi i alla fall. och mysigt. Ja. Nej, perfekt när man ska hänga med lite kompisar och man behöver inte vara så väderberoende. Nej. Vet vi som har plåtis, då är det ju som att som våra kompisar säger sillburken, Sardinburken. sardinburken. Det är för trångt att hänga 4 stycken inne hos oss. Nej. Det går, Det men det går. är lite stökigt om man ska sitta länge. Så det Ja. är lyxigt att få lite mer utrymme då inne på campingen. Vi kan ju säga så här, vi köpte ju inte plåtisen för att umgås med människor inomhus. Nej. Kan vi säga. Det är ett sak som är säkert. Men vi är fortfarande nöjda. Men Jag tänkte bara säga så här också nu när vi ska flytta in på ställplatsen ja, i Fritsla när vi ska vara där och hänga. Och det är snart nu, för efter midsommar nu så drar vi igång våran egen tjofräs där borta. Men vi ska ju bo på ställplatsen och då har vi pratat lite om att ha tältet med oss. Det här förtältet som man har på markisen. du menar det vi inte fick upp riktigt förra gången? Nej, vi var så bekväma. Vi satt bara fast. Det blåste aldrig upp det riktigt. Nej. Ja, men vi tänkte vi skulle testa med det. Vem vet? Det blir som en liten farstukvist till oss då. Ja. Det tror vi i alla fall. Det beror på vädret också såklart. Ja, men vi tänkte att vi skulle avsluta denna video för denna veckan. Och önska er alla en riktigt glad midsommar. Ja, Och ta hand om er, krama om varandra och kör väldigt försiktigt. ha det underbart nu ute på vägarna och så syns vi snart igen. Och glöm inte att hänga med oss på sociala medier, Instagram och Facebook, där händer det grejer. Och gilla, kommentera och prenumerera så blir vi jätteglada. Ja. Vi syns snart igen. Ha det gott! Hej då! Hej hej!